Tänk er kvar, kom igen! Men när man jobbar här, vet du vad man gör? Man har fucking skärligt den. Alla och sen. Och sen den här äktiga ljudet. Fucking! Okej, Rickard. Säg någonting om mackor. Vad tycker du om att göra mackor? Jag gillar inte det så mycket. Varför? Det tar lång tid alltså. Jag vet alltså, det här tar forever. Annars det är roligt alltså. Rasta, kolla på mig. Han heter Dembo for some reason. Kolla, vi går då. Pressbyrån is racist.